I den här och några kommande videogenomgångar ska jag visa och förklara hur maten färdas genom vårt matsmältningssystem och hur näringen i den tas upp till kroppen. Och maten, den får vi ju i oss genom att vi stoppar in den i munnen, som du kan se här högst uppe. Sen färdas den genom hela matsmältningskanalen ända tills osmältbara rester lämnar kroppen som avföring här nere. Men i den här videogenomgången ska vi alltså koncentrera oss på de övre delarna av matsmältningskanalen. Då ska jag passa på att säga också att jag har gjort en PDF-fil med en bild där du kan fylla i de olika strukturer som jag går igenom i den här videogenomgången. Du hittar länken i beskrivningen. Här är då bilden som du hittar i PDF:en och vi kan fylla i direkt att vi har tänder här som vi tuggar med och en tunga som vi blandar runt maten i munnen med. Vi kan skriva direkt att vi människor har tänder som är både klippande och malande och när maten tuggas så delas den i mindre bitar och blandas med saliven med hjälp av tungan. Det här gör för det första att smak- och doftämnen frigörs så att vi känner smaken och doften ordentligt, något som är nog så viktigt. Maten blir också lättare att svälja och med hjälp av enzymer i saliven startar nedbrytningen av maten redan i munnen. Jag återkommer till det alldeles strax. Vi vänder tillbaka till vår anatomibild och fyller i att de här sakerna är spottkörtlar. De sitter ungefär vid käkmuskeln och under tungan. Spottkörtlarna utsöndrar förstås saliv, alltså spott. Man är inte riktigt överens om hur mycket saliv som utsöndras varje dag, men det bör vara någonstans mellan 7,5 deciliter och 1 liter. Saliven består till allra största delen av vatten och lite slem. Den gör som sagt att det blir lättare att känna smak och doft. Saliven innehåller också enzymer där det viktigaste är amylas. Det är ett enzym som bryter ner stärkelse till maltos som är en disackarid. Längre bak i munnen hittar vi gomspenen, svalget och här nere struplocket. När man vill svälja maten för man den bakåt i svalget med hjälp av tungan. Då utlöses en sväljreflex som stänger struplocket och pressar ner maten i matstrupen. Här sitter nämligen luftstrupen som leder ner luften i lungorna och där vill man ju inte ha maten. När man någon gång sätter i halsen eller sätter maten i vrångstrupen är det för att struplocket inte stängdes ordentligt när man svalde. Vi skriver att maten förs bak mot gomspen och svalg och att en sväljreflex utlöses. Struplocket stängs och maten pressas ner i matstrupen. I matstrupen pressas maten ner med hjälp av så kallade peristaltiska rörelser. Det är nämligen så här att matstrupen är omgiven av muskler. Det är en typ av glatt muskulatur, något som jag pratar mer om i min videogenomgång om musklernas uppbyggnad och funktion. De här musklerna kramar maten ner genom matstrupen ända ner till magsäcken. Det ser ut ungefär så här om man försöker göra en animering av den. I magsäcken fortsätter sedan nedbrytningen av maten och framförallt proteiner bryts ner i den. Men det får du lära dig om i nästa videogenomgång.